Oj. Oj, jag hade sån mardröm. Oj, det var någon som sa att jag var tvungen att arbeta med något skittråkigt bara för att tjäna pengar. Ja, det kändes helt meningslöst. Jag gick upp varenda morgon och gjorde något som jag inte alls ville hålla på med. Precis som på 1900-talet. Oj, det pratas ju jättemycket fortfarande om det här med ökad konkurrens och globalisering och automatisering och teknikutveckling och robotarna som ska ta dina jobb. Alltså var inte rädda i framtiden. I framtiden så jobbar vi inte längre för att vi måste gå upp på morgonen och göra något som någon annan har hittat på. I framtiden så jobbar vi för att det är så vi skapar mening i våra liv. Jag heter Stefan Hyttfors. Vi ses i Oslo den 20 december på Ansas karriärdag. Nu måste jag jobba vidare. Åh, vad hemskt det var.